Lotteriet som ledade polis i drygt 8 år. Varit polis i väldigt många år. Och ändå är jag inte så gammal. Tjejerna här ska få presentera sig själv och sina hästar. Vad det är för hästar de sitter på, hur gamla de är och hur de är efter. Vi har en halvtimme på oss och ska visa upp, som ni kanske då förstår, lite grann utav det vi jobbar med. För att hästarna ska fungera ute, vara trafiksäkra. Alltifrån att patrullera, som vi gör 80% av vår tjänst, sitter vi i salen, även så här på vintern. Patrullerar runt. Och ska vi ha brott och öka synligheten. Och då möter vi på alltifrån tät trafik. Och sen är vi självklart med i våra kommenderingar där det är fotbollsmatcher, högriskmatcher. Där supportrarna kan inte alltid uppskatta att vi är där. Lika mycket som barn och föräldrar i parkerna uppskattar att vi är i parkmiljön. Men varför jag nämner detta är för att ni ska få förståelse att hästarna är fantastiska att jobba med. Att få dem dit vi vill. Och framförallt att de står pall för så himla mycket som händer där ute. Så att vi ska försöka visa lite grann. Alla är välkomna och nu sträcker jag över micken här till. Ja. Yes, det heter jag. Det här är Ramses. Han är 10 år. Importerad från Tjeckien. En tjeckisk kvadrupel. Ja, jag heter Mande och detta är Storm. Han är svensk havblod. Napoleon Pascal, han är 9 år gammal. Och har varit polishäst sedan han var 4 år. Så han har varit med längre än vad jag har varit, kan man säga. På det här livet. Vi ser hur det går. Och det jag ska lämna över här först är varsin flagga. Och då kan man undra, vad ska man ha det till? Men då vet jag inte hur många som sitter på läktaren eller runt omkring och är vana vid att vara ute och tävla på sina fyrbenta vänner. Men har man gjort bra ifrån så brukar man få en liten rosett och sätta i tränset. Och jag har själv sett många när man hästen lägger i backen och tycker att det är förfärligt. När en nitisk prisutdelare far emot hästen och så får man den här reaktionen. Kan man själv då träna bort en del av det som hästen tycker kanske är obehagligt när man kommer farande med den här rosetten. Och ni ser att våra polishästar är inte vana vid så många rosetter. De får helt andra saker, lite myrigt och klapp. Så jag lägger ut varsin flagga och så ska de få rida runt här i vänster varv kan vi börja med, så vi inte krockar med varandra, trots att vi bara är 2 stycken. Så ni tar så småningom och vecklar ut flaggan. Och här kan man då få effekten både att hästen ser tygbiten på flaggan. Och så småningom kommer jag be dem och dra igång flaggan lite mer, för då får jag även ljudeffekt. Och har jag en häst som tycker att det är lite jobbigt med när det kommer något från sidan, det fladdrar till någonting. Det kan vara ju alltifrån en parasoll eller det kan vara någon plast på en silagebal ute på åkern. Bara nu jag kan träffa på detta. I vår miljö så kan det vara något som håller på att sätta upp en flagga i någon glasskiosk eller korvkiosk. Och så blåser det då och så fladdrar det till när man passerar det här gatuköket eller kiosken eller vad det nu är. Så här kan man träna hästen dels framme vid huvudet om de har en tendens att vilja skygga för det. Även bakdelen, vissa hästar kan reagera på sånt som händer bakom dem. Och här ska hästen lyssna på ryttaren hela tiden. Så om hästen står emot
backar och flaggar dig där framme vid huvudet på dem, så måste ryttaren luta sig tillbaka och tala om att hästen ska framåt. Då drar vi igång flaggorna lite extra. Kan ni lägga den över huvudet på dem? Här ser Jessica lägga över huvudet på Ramses. Går och ser lite grann igenom tyget, men inte mycket. Och här ska hästen lita på ryttaren. Att vill ryttaren att jag ska gå framåt så gör jag det, även om jag har ett skynke över huvudet. Då förbereder ryggvolt tillbaka och då kommer ni inte få se en snygg dressyrvolt där vi formar hästen efter innerskäcken och skålar ur, utan här blir det lite mer som vi rider att vi ska på så lite yta som möjligt, eftersom vi lägger all vår träning försöker vi lägga ut i verkligheten. Det kan vara en smal gränd, det kan vara massor med bilar som står på gata och det kan vara inne på ett tivoliområde där det är trångt. Vi måste snabbt vända av någon anledning rida tillbaks på andra hållet. Volt tillbaka. Och då ser ni att det blir nästan en liten pirouette på stället. Så man hinner inte tänka där att oj, nu ska jag ha den skänken där och tygen där och så snyggt och fint göra en rund volt. Så på lite yta ska man snabbt kunna vända alla de här kilorna. Volt tillbaka. Tjuset. Bra, då drar jag flaggorna igen. En liten applåd, det är viktigt att vi ska vara. Tack för att du hör. Det är inte det jag har hästar jättevana när vi får där ute när vi jobbar i demonstrationer och bland lite argsinta supporter. Så då får vi tiga oss till det så här. Tack så mycket. Nu ska två kollegor faktiskt från rytteriet i Göteborg som är här av egen frivilliga, jag vet inte hur det är. De dök upp här och de använder jag nu som hjälp. Det finns ju rytteri i Stockholm, Göteborg och Malmö. Det var jättebra. Ja, och en markpressering som vi kallar detta är ju bra för de gästerna som är lite markskygga. Vi kan börja därifrån Jessica. Och det kan jag tycka självklart när vi håller på att utbilda en ny häst att gå över en blå cykelöverfart eller ett övergångsställe som är vitt i färgen. Bra, här tar vi stopp som hänger på och han protesterar Ramses lite. Bra. Ny miljö, nya turer, men vi ska nu lyckas att få över dem här, hoppas jag. Ja, framåt, framåt, framåt. Se, även de välutbildade prisgästerna kan visa lite attityd eller vad vi ska kalla det. Framåt, bra. Och har man gjort detta hemska prov som det verkar ha idag för Ramses och Storm. En gång så går det jättebra andra gången. Men till dumma de här hästarna. På något vis tvärtom väldigt samarbetsvilliga. Kommer igen. Så här tränar man hästen att känna att det här med att något konstigt plötsligt är på marken, då ska hästen stå emot ofta som de visar det här. Kanske inte så vana för våra placeringar som det borde vara vana vid. Men om man är ute och det är en ny häst framförallt, som jag sa, övergångsställen och alla konstigheter som dyker upp i asfalten. För hästarna är normalt inte vana vid att gå i asfalten. Och så dyker upp en vit eller blåa streck. Ja, det är så mycket.
kan man tänka att det här ska bli hur bra som helst. Vi har gjort det från andra hållet. Det här är det hållet att en del hästar har vi vänt på packhaken så att säga. Och ska rida över placering från andra hållet. Att de kan plötsligt få en reaktion. Men det fick ju inte de här hästarna. Det därför de känner att de litar på sina ryttare. Så vi har en varsin gång till och då har ju bilden tagit vid här. Så det har ju blivit rejäla vågor eller vad vi ska kalla det. Men vi försöker testa här att
Hästarna inte sparkar. De har hänt. Ibland när man pratar med dagens barn. De har hänt mig själv, därför kan jag säga att jag vet att det är sant. Det har plötsligt ett barn som stod samlat i grupp. Plötsligt stod på andra sidan. Och hade lämnat barngruppen. Och tyckte väl lite fräckt här under någonting. Inte vet jag vad han tyckte, men han var inte där. Och då får man säga att det var lite tur. Att inte hästen just då lyfter ben eller viftar frenetiskt med svansen. Så vi försöker göra lite sådana här störningsmoment. Så de ska tycka, kanske inte att det är okej att barn eller människor kryper på magen på. Men de ska inte överreagera. Jaha, om vi nu har en bakrygg häst eller tycker det är jobbigt när det händer bakom hästen, så kan man träna och ha en liten slöja här. Och då får Jessica visa att hon är sadelfast, annars kommer hon ju tappa slöjan, så ni förstår hon är lite pinsam nu när det här har en uppvisning. Så nu tränar man sin egen häst på att det prasslar bakom hästen. Samtidigt som Madde får en anledning att träna sin egen häst att få se den här presenningen och höra den från olika håll. Du kan börja krava där, Jessica. Det här går ju alldeles lysande. Och så minskar du volten lite. Så du inte tar och hoppar över hindret här, för det blir ju helt galet. Och då får ni ha lite galopp också. Tycker ni inte det? Jag hör på det sen. Ska jag galopp? Det räcker där. Det är ju jättebra. Nu har jag på väg att hoppa på himlen och så upplever jag med Jessica, tror jag. Inte för att hon kan hoppa, för det mår jättebra, men Ramses verkar tycka detta är jättekul. Ja.
kan ni komma från sidan, endera högersidan eller vänstersidan. Och då ska jag luta honom som jag sa innan, luta sig mot faran, ställa hästen ifrån faran. Och vi vet ju inte vad som finns på andra sidan.
Nu fick de plötsligt tänka till för de kom från andra hållet, som de här gästarna. Och det är så här med verklighet ser ut, så att jag är nöjd faktiskt att vi inte tog med de som har varit med i 14 år som poliser, så man kan gå förbi här i nästa ifrån Grimma. Då får man ingen reaktion. Men för att det skulle ge publiken någonting, att vi faktiskt inte sitter på våra maskinhästar eller så att inte reagerar för någonting, så har ni förhoppningsvis fått en liten annan bild av att så här kan det se ut ute i verkligheten. Och normalt när vi jobbar ute på det som vi kallar kommenderingar, som har varit in och nämnt om demonstrationer och sjukhusmatcher, så är vi antingen 60 hästar i en grupp och då har de stöd av varandra. Eftersom det är flockdjur och när en högriskmatch eller en större demonstration så är vi 12 hästar. Och det har hänt faktiskt att vi ibland har fått ta hjälp av Göteborg och Stockholm att vi samarbetar över gränserna. Och lite så att vi från Malmö har ökt upp och fått stötta dem. Nu har vi någon kollega som springer, det är inte heller polishästen så himla vanlig, men allt här är jättebra. Jag känner att vi har tagit den tid vi fick och vi är jätteglada att vi fick vara här och visa upp det vi kan. Tack så mycket för att ni har visat intresset.